Problemet är att det finns mycket att fotografera hela tiden. Så vad ska man egentligen koncentrera sig på? Småfåglar eller rovfåglar? I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Hörrni, plötsligt händer det. Ja, vad är det som händer då kanske ni undrar? Jo, det är nämligen så att jag ska iväg och sätta mig i mitt eget gömsle. Och det är inte det att jag inte tycker det är kul att sitta där, tvärtom. Det är helt fantastiskt just nu med snön och bra fart på både ormvråk och duvhök. Det är ju så här att många gånger så sitter det någon ute i gömslet nu för tiden. Någon som har bokat in sig i fotogömslarna. Det kan faktiskt du också göra. Jag lämnar en länk här uppe. Annars är det något annat också som kommer i vägen. Något jobb eller något annat. Men idag, som sagt, har jag en hel dag för mig själv ute i gömslet med rovfåglar och skogsfåglar i den här fantastiska snön. Helt underbart. Minus 15 grader är nu på morgonen och det är fantastiskt härligt med den här kraftiga kylan, för vi har fin snö som ligger på granarna här. Och dessutom så blir det ju så här vackert gnistrande nu på den tidiga morgontimmen. Och det gör ju ingenting att det är lite mörkt, för jag har ju ljus här ute som både lättar upp fjäderdräkt men som man också kan jobba kreativt med. Och ljusen kommer göra att jag kan arbeta med det här glittrande snön på ett magiskt sätt. Jag vet att varje dag blir unik, så när man tar den lilla vägen mot gömslet är det såklart spännande. Nu har jag lämnat bilen här bakom och är på väg bort mot gömslet. Allt är på plats, alla batterier för att driva ljusen, min mat såklart och kaffe, inte att förglömma. Ett av de viktigaste grejerna faktiskt. Maten är utlagd, rumstempererad såklart, så att ormråkarna och duvhöken blir intresserade av maten så att den inte är djupfryst. Massor smågodis till mina små skogsfåglar, bland annat då tofsmesen. Ja, det känns som det här kommer bli en fantastisk dag. Cirka en timme också innan soluppgång. Så perfekt, vi får se om det blir någon sol idag. Det ligger lite i skugga här bakom, men jag kan ändå se tendenser på att det kommer att spricka upp vartefter. När jag kommer ut från skogen så möts jag av en varm soluppgång, nästan i alla fall en timme innan solen går upp ungefär, och det här kommer att bli en alldeles superb dag, tror jag. Redan när jag sätter mig ner i gömslestolen och sätter igång ljuset, ja, då kommer småfåglarna som ett brev på posten. Det är ju faktiskt också dags nu att sätta igång den stora ljuset på plattformen ifall duvhöken eller ormvråkarna är tidiga. Småfåglarna har redan kommit här ute nu. Hade en domherre här precis, en hane, röd och fin mot den vita snön. Ljusen hjälper till väldigt mycket här. Här kommer även tofsmesen är här framme, blåmes, talgoxe, svartmes, träkrypare hade jag här precis och många flera. Så jag väntar lite på nötskrikan här nu, men det är fantastiskt. Det börjar direkt. Och det som är kul tycker jag med mina gömslar specifikt i det här fallet, det är att det finns alltid någonting att titta på, alltid någonting att fotografera. Inte bara rovfåglarna utan även alla skogsfåglar. Och det blir exceptionellt bra eftersom det är ljussättning här också, kreativ ljussättning. Och att det är så mycket aktivitet. Det händer någonting hela tiden. Man behöver aldrig vara uttråkad så att säga.
Problemet är att det finns mycket att fotografera hela tiden. Så vad ska man egentligen koncentrera sig på? Småfåglar eller rovfåglar? Ja, jag rekommenderar 2 dagar i gömslet just för att täcka upp både för ormvråk, duvhök och alla småfåglar. Nu hör jag den första ormvråken här. Jag vet inte om ni gör det, men det brukar vara väldigt bra fart på ormvråkarna för stunden här i gömslet. Och det är något alldeles speciellt att få dem i den här tjocka snön. Det är inte så vanligt i södra Sverige ska jag säga, men här brukar det ligga lite snötäcke under vinterhalvåret. Här kommer nötskrikan också precis framför. Så har vi skatorna också som kommer nu. Det brukar vara så här. Börja med småfåglar. Man hör duvhök. Man hör ormvråk. Skatorna kommer. Nötskrikan kommer. Och sen strax därefter så dimper den ner ormvråk eller duvhök på plattformen. Nu har den första ormvråken landat här. Det är en ganska ljus ormvråk. Lite halvstor så det är inte den största som jag har här. Jag brukar ha 5 olika individer som kommer och går. Fantastiskt fint i snön måste jag säga. Och så får vi hoppas på att det blir lite action emellan ormvråkarna på plattformen här framme såklart. I've been searching, follow every step, every road, every single trace.